Ska vi knulla? Nej, vi ska ha parmiddag först. Gud, vilken lasagne. Ska vi knulla nu? Nej, vi ska hälsa på mina föräldrar i Uppsala först. Ska vi knulla nu då? Nej, vi ska hem och titta på Desperate Housewives först. Ska vi knulla nu? Ja, nu ska vi knulla. Vänta här.